Som påminnelse, eller för de som inte har tid att spendera över 30 minuter på varje typ, kommer här en sammanfattningsvideo om typerna för de som vill ha en snabb introduktion. Stereotyper återkommer i varje generation just på grund av typers existens och är även beviset på dem. Att ha kunskap om typer innebär att ha kunskap om partiskhetspsykologi, vilket ökar medvetenheten om människors olika framlockade viljor eller instinkter som ständigt hamnar i konflikt. Instinkterna orsakar cirka 33% av våra handlingar och begränsar fri vilja eller självkontroll. De övriga 66% av våra handlingar orsakas av olyckshändelser eller omständigheter och kulturell hypnos. Jag inkluderar möten med andra som olyckshändelser då vi inte väljer våra föräldrar, syskon, klasskamrater, folk på krogen och så vidare och därmed inte väljer hur de påverkar oss förrän vi uppnått tidlösa människan. Människotyper är bra om inte nödvändigt att känna till på grund av att det ger en mer realistisk självbild och det ökar självkännedom. Vad som framlockar din vilja och vad hos andra som det krockar med. Det minskar feltolkningar av andras beteenden och gör att du kan kommunicera med dem mer effektivt och ärligt. Det gör dig mer förberedd och motståndskraftig mot andra människors obehagliga manifestationer. Det gör det lättare att hjälpa andra genom att identifiera deras problem snabbare. Och det gör det lättare att finna ditt syfte eller livskall som ger dig större känsla av mening och tillfredsställelse. Samtidigt som du förstår hur du passar in i mänskligheten som organism och huruvida ideologier är på rätt väg eller inte. Typernas olikheter är i själva verket nödvändiga komplement i ett lagbundet system av ömsesidigt upprätthållande. Våra energier körs alltid med vår partiskhet som bränsle, men vi tar varken dem eller andras partiskhet på lika stort allvar och utför istället våra varierade funktioner i mänsklighetens organism betydligt mer effektivt och med ett större intresse för andra. Annars fortsätter vi bara göra våra egna energier till ideal. Typerna och psykologi är grundade i energier, precis som allt annat. Så jag gör en snabb genomgång av grundteorin. Praktiskt taget alla typologier och psykologiska teorier härrör från samma källa, nämligen hård metafysik, nummersystemets ursprung, en antik ordnande princip som kretsade kring talen 3 och 4. Men feltolkningar och teoretiska tillägg förekommer ofta och kan komma i vägen för vad som är uppenbara observationer genom att täcka över dem med inbildningar. Så i slutändan har de psykologiska teorierna och modellerna blivit olika. Min modell är en ny syntes som ämnar rätta till, förbättra, tydliggöra, förenkla och ersätta de andra modellerna. Min fullständiga psykologiska modell inkluderar ett överstiget och universellt äkta jag, 3 grundenergier för livskraften med 9 subkategorier som kan kallas instinkter, ett yttre lager som motsvarar biologiska kroppen, falsk identifiering i form av kulturell hypnos, samt 7 medvetenhetsnivåer som visar vår andliga mognad. Och allt detta i kombination avgör vår personlighet, vad som gör oss unika, likt fingeravtrycket. Mekanismen bakom typer, återkommande energimönster, ligger i livskraftens 3 grundenergier och dess subkategorier. Dessa energier är mindre unika aspekter av oss, då de går att kategorisera, till skillnad från personligheten. Men är samtidigt inte vad som kan förena oss som art, då de inte är universella för varje individ. Människotyper är med andra ord inte personlighetstyper, de är energityper, olika instinkter och lämpligheter. Personligheten brukar dock likna personligheten hos dem av samma energityp, så jag tror detta är vad de flesta menar med personlighetstyp. Men jag vill vara mer tydlig i mitt språk. De 3 grundläggande energityperna är baserade på mental energi, social energi och fysisk energi. De tekniska begreppen för dessa grundtyper är sapientiam, gratum och morem, vilka enkelt kan kallas för visdomstyp, kärlekstyp och brukstyp. I det fall att visdomstyp och kärlekstyp låter för smickrande, om individen skulle råka vara en dåre, kan smeknamnen ersättas med icke-konventionalitetstyp och tillgjordhetstyp, eller forskningstyp och relationstyp. Brukstyp passar alltid då det är mer neutralt, men kan även kallas stelhetstyp eller arbetstyp.
Varje grundenergi är i sin tur polariserad och tredelad genom en reflektion av de övriga grundenergierna i varje sfär tillsammans med en lokalisering. Mental energi är polariserad i nyfiken energi, lokaliseringen, och begrundande energi, fysiska energins reflektion, med urskiljande energi, sociala energins reflektion, som balans. Social energi är polariserad i känslig energi, mentala energins reflektion, och vild erotisk energi, fysiska energins reflektion, med människoriktad energi, lokaliseringen, som balans. Fysisk energi är polariserad i konstruktiv energi, mentala energins reflektion, och demolerande energi, lokaliseringen, med stabiliserande energi, sociala energins reflektion, som balans. Resultatet är en manifestation av 9 distinkta instinkter eller primärenergier som ger upphov till karaktärsfenomen på 3 plan. De första 3 i den mentala sfären. Den första instinkten, fiduciam, är nyfiken och mångsynt energi som stöds av en naiv kritisklöshet som ökar öppensinne, forskande anda och fokus på goda ting som skydd mot obekväma ting, särskilt deras egna brister. Idealism och behaglig perfektion är centralt för lokaliseringen av mentala energin. Denna instinkt är nära besläktad med egenskapen öppenhet i femfaktorteorin. Om femfaktorteorins personlighetstest visar hög öppenhet har individen förmodligen fiduciam-energin i sin konfigurering. Om fiduciam-energin är primär är individen både en fiduciam-typ och en sapientiam-typ. Stereotyper inkluderar uppfinnare, professorer, lärare, journalister, filmregissörer, hippies, kvacksalvare. Vad de bidrar med till arten är främst uppfinningar och informationsspridning. Den andra instinkten, abstraktum, är begrundande och kontemplativ energi som stöds av maximal inåtvändhet, abstrakt genomutsugning som separerar beståndsdelar så att motsatta ting kan samexistera mer än i andra psyken. Avtrubbade och slukande impulser är centralt för lokaliseringen av fysiska energin. Och när detta reflekteras i mentala energin blir resultatet avtrubbat tuggande på erfarenheter, idéer och så vidare som vill fokusera och producera substans. Denna instinkt är nära besläktad med låg extraverthet i femfaktorteorin. Om femfaktorteorins personlighetstest visar låg extraversion har individen förmodligen abstraktumenergin i sin konfigurering. Stereotyper inkluderar filosofer, eremiter, serietecknare, tafatta nördar och blyga, passiva människor som inte märks. Vad de bidrar med till arten är främst tålamod och sökande av substans. Den tredje instinkten, magnitudinem, är urskiljande och ifrågasättande eller utmanande energi som stöds av faktabehov och storhetsstyrkan som ökar motsatstänkande, självbedömningar, skuldkänslor och aggressiv intolerans mot tvetydighet. Anpassning och social bemästring är centralt för lokaliseringen av sociala energin. Och när detta reflekteras i mentala energin blir resultatet anpassning och bemästring efter ideal som eftersöks istället för det rådande sociala läget. Denna instinkt har ingen tydlig motsvarighet i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar konspirationsteoretiker, visselblåsare, arga nördar, fanatiker, nationalister, rättvisekrigare. Vad de bidrar med till arten är främst ifrågasättande och avslöjande av korruption. Nästa 3 följer på i den sociala sfären och klassas som gratuminstinkter. Den fjärde instinkten, misericordia, är högkänslig och empatisk energi som kan sägas vara fiduciam invärtes. En maximal kritiskhet som finner allting förfärligt, kärlekslöst och vulgärt, förutom en överlägsen inre godhet och renhet som den misslyckas med att förkroppsliga bortom sin empati för de som lider. Blandningen av mental energi med social energi gör att de liknar magnitudinem med mycket självkritik inför idealet. Denna instinkt är nära besläktad med hög neuroticism i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar radikalfeminister, dramatiker, lidande konstnärer, mobbningsoffer, psyksjuka. Vad de bidrar med till arten är främst blottande av brister och empati.
Den femte instinkten, libidinem, är passionerad och romantiserande energi som kan sägas vara abstraktum invertes. En minimal tankesmältning som ersätter medvetenhet med romantiserade fantasier och otålig impulsivitet att nå dem. Reflektionen av den primitiva, fysiska energin i denna sociala instinkt gör dem ibland fräcka och skandalösa. Denna instinkt är nära besläktad med extraversen i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar vackra bimbomänniskor, skönhetsmodeller, porrstjärnor, älskare, hedonister, festnissar. Vad de bidrar med till arten är främst passion och festlighet. Den sjätte instinkten, urbanum, är människoriktad och verbal energi som kan sägas vara magnitudinem invertes. Ett bekräftelsebehov genom anpassning som trivialiserar ifrågasättande till förmån för kulturens förväntningar och tillmötesgående neutralitet. Anpassning och social bemästring är som sagt centralt för lokaliseringen av sociala energin samt vänlighet. Denna instinkt är nära besläktad med samvetsgrannhet, vänlighet och extraversen i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar underhållare, coachingexperter, medicinläkare, politiker, komiker, artister. Vad de bidrar med till arten är främst social rådighet och talförmåga. De sista tre följer på i den fysiska eller vitala sfären och klassas som morem-instinkter. Den sjunde instinkten, meritum, är konstruktiv och värdiggörande energi som stöds av en kritisk psykologi som omvandlar primitiva impulser och istället vill uppnå överlägsenhet, uppskattning och status. Reflektionen av mentala energins idealism och perfektionsjakt ligger bakom denna omvandling av primitiv energi. Denna instinkt är nära besläktad med samvetsgrannhet och låg öppenhet i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar aristokrater, liberala feminister, statussökare, elittänkare, stränga fröknar, författare. Vad de bidrar med till arten är främst konstruktiv aktivitet och stor drivkraft. Den åttonde instinkten, excitium, är slukande och demolerande energi som stöds av en avtrubbad psykologi och starka primitiva impulser som inte tål begränsningar och behöver överskridande som stimulans. Avtrubbade och slukande impulser är som sagt centralt för lokaliseringen av fysiska energin. Denna instinkt är nära besläktad med låg vänlighet i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar extremister, kriminella, revolutionärer, kultledare, tyranner, hårdrocksartister. Vad de bidrar med till arten är främst risktagning och revolutionsanda. Den nionde instinkten, corpus, är stabiliserande och bortböjande energi som stöds av mjukhjärtad psykologi och neutrala impulser som begär sammanflöde, problemfrihet och normalitet över status eller överskridande. Blandningen av social energi med fysisk energi gör att de kan likna libidinem med en nedvärdering av medvetenhet. Denna instinkt är nära besläktad med vänlighet och låg öppenhet i femfaktorteorin. Stereotyper inkluderar bönder, yrkesfiskare, hantverkare, statsmän, arbetare, föräldrar, goda grannar. Vad de bidrar med till arten är främst lojal arbetskraft och försörjning. Varje människotyp är sedan en kombination av dessa 9 instinkter, där en instinkt eller energi i varje sfär dominerar, och en av dessa 3 är i sin tur primär, starkast, och de andra 2 sekundära. Därav finns det 9 olika varianter av varje primärtyp beroende på konfigurering. Om någon är till exempel fiduciam med misericordia och meritum sekundärt, kan vi säga att denne är en fiduciam med konfigurering fid, mis, mer. Det vill säga, jag brukar förkorta med de 3 första bokstäverna i instinktens eller psykosylomorfismens namn. I vilken ordning de 2 sekundära instinkterna skrivs ut spelar ingen roll. Exempel på denna konfigurering är Peter Joseph. The most tremendous minds, the most tremendous contributions comes from those that are outside of the box. I don't even need to give examples of that to make that known. So, back to my point, when it comes to social theory, if you will, credentialism I give 0 weight to. Academia is a detriment to advancing social progress. Och Jordan B. Peterson. You try to solve tough problems and aid suffering and do all of that. It's like, it's weight.
It's responsibility, but there's glory in it. There's real glory in it. There's deep meaning in it. And som vi kan se har de olika personligheter, men deras energier är mentala med mångsynthet, idealism och öppensinne, samt en underliggande allvarlighet med kritiskhet mot samhället från Misericordia-energin och konstruktiva avsikter och handlingar, redo att utstå mycket för sin sak från Meritum-energin. Då jag ännu inte har definitiva exempel av alla de 81 olika konfigureringarna kommer jag inte gå igenom det nu. Men jag visar 2 exempel av varje primärtyp. Exempel på magnitudinem är Jan Guillou och YouTubern Rationality Rules som försöker blotta och ifrågasätta allt genom strikt logik. This is the argument from irreducible complexity debunked. In debunking this argument, where shall we start? How about with the fact that it commits a special pleading fallacy? Today we're going to learn a little something about crystals and how they can help heal the mind and body, for real. Today we're going to learn a little something about an idiot making assertions without any evidence. For real. This is Super Deluxe's crystal healing debunked. This is the law of attraction debunked. This is Islam is a religion of peace debunked. This is universally preferable behavior debunked. Exempel på abstraktum är Hila Klein, ett kvinnligt exempel från YouTube som jag slutligen fann. Den flummiga tafattheten är vanligtvis det mest framträdande särdraget på ytan. I feel pretty hip, pretty dope, pretty hip hop. You think maybe you're asking a little bit too much of me? Do you ever stop to think that? No. And we're working on our lookbook. It's gonna come up pretty soon. Jag fann även ett känt svenskt exempel i form av Lasse Åberg. Förarbetet att skriva och hitta på vad folk ska säga. Ja. Och sen redigeringen är rolig och inspelningen är jävligt jobbig. Va? Var det inte kul alls? Jo, Du måste ju gärna se min efter. veka kropp tål inte både att stå framför kameran och bakom kameran. Jag är ju ingen utåtagerande person direkt, som du kanske har märkt. Nej. Men Eller jag. det är en personlighetstyp. Men känner du känslor som eufori? Oh ja. Oh ja. Hur ser du ut då? Som jag gör nu. Exempel på Misericordia är Anna Odell. När en person säger att men jag minns inte att jag mobbade. Jag minns att du var konstig. Så tror jag också att i vissa fall att det kan vara helt sant. Att personen inte minns. Och YouTubern Freja Lindberg. Och jag är bröstbärare som den icke-binära transpersonen jag är i min icke-binära kropp. Exempel på Urbanum är politiska kommentatorn Marcus Oskarsson och skådespelerskan Faye Grant. Why am I an actress? Ha! It's something. I was in the 4th grade. I did a production called The Sound of Music. And ad-libbed a song that no one had ever heard before, including myself. And what happened with the response from the audience and the feeling that it gave me, I was hooked. And I do it because it feels so good. Yeah. Exempel på libidinem är Carola Häggkvist. Och komikern Jim Carrey. Exempel på Meritum är Sivert Öholm och Belinda Olsson. Jag var lite så här lattemamma i Stockholm, då innan jag flyttade till Göteborg. Exempel på Corpus är Jan Rippe. Hasselnöt. Ska nog ta en till den här. Och vad de här hette. Och Harrison Ford. I thought it was great. And as I read it, I read about the character that Ryan? It's Ryan. Ryan. Exempel på Exitium är Charles Manson och Lars-Inge Svartenbrandt. Hur känns det att komma ut nu då? Det känns ingenting, säger jag. Sluta med det där. Jag ska ta min puls.
Men jag har ju haft tid att begrunda det ni inte haft tid med. Det har jag ägnat mig åt mig själv. För mer detaljer och exempel, se videorna om de olika primärtyperna. Det är inte alltid trevliga exempel jag inkluderar, men det är även poängen. En bra och användbar typologi måste även förklara alla de karaktärsfenomen hos folk som vi inte begriper och som besvärar eller provocerar oss. Det är aldrig bra för kunskap och kännedom om världen att undvika saker man själv inte tycker om. Och om du föredrar att vara okunnig om vissa saker, låtsas då inte om att du vet. Slösa inte bort andras tid med dina åsikter. Ingen är lämpad att försöka förbättra världen och samhället förrän de slutat undvika vad de inte vill se. Förrän de sökt förståelse framför sitt eget partiska önskningsfokus. Jag kommer återvända till ämnet om typer då och då eftersom jag har mer att säga om ämnet. Men i fortsättningen kommer jag anta att folk har bekantat sig med denna typologi så jag kan skippa en introduktion eller sammanfattning varje gång jag återvänder till ämnet. Jag skulle också vilja skriva en mer ingående bok om människotyper och dessa instinkter i framtiden.